Jag är rädd för att de har ett nytt offer. Du har kört fast i en felbedömning. Det är den enda felbedömning jag har gjort. Den har drabbat min familj. Jag vill att jag ska erkänna att jag mördar oskyldiga kvinnor. Lite arg, men jag tror att jag har tagit fel person. Jag vill bara få fram sanningen. Var är jordgraden? Vad du har för något? Kroppen!